Ayan guys, welcome back to my channel. Ito, magfishing na naman ulit kami. Sana this time may mahuli na. Last time kasi nagfishing kami, may nahuli kami pero hindi siya pwedeng dalhin. Nakailangan ibalik siya kasi ano, hindi allowed hulihin yung ganong ano. So ito yung sasakyan namin na boat. Libre ano, libre breakfast saka om det blir något denna gången. Ja, jag ser men något. En liten igen. Oj, oj, oj. Vänta, det fastnar där. Vänta, wait. Oh ja, snart. Vänta, det är något fisk, men det är inte fast. Det är fast. Det är fast. Släpp ut. Det är en stor typ av fast. Nej, det är inte det. Släpp. Det är inte bara så utan... Den är bara skit, den här. Det är bara kasta. Jävlar! Ja, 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 ja! Två lagliga. De tar den här. Sista, ja. Ja, det var där den... Så, slipper vi den här. Thank you.
so small. Det första var fjärsing. Nej. Ja, jag vet. Men där nere, det är ingen torsk, va? Den finns korrekt, va? Den kan jag ta, den ena. Den kan du få. Ja. De är små. Den är lite stängd. Jävlar! Det var flera stycken. Helvete! Jag tar två stycken av dem. Jag tar de två stycken här. Oj, det är huggat. Vart?